Tusen tack till alla er som har röstat på årets Dalakraft. I år var det väldigt jämnt, men vi har en vinnare. Idag ska vi hylla ingen mindre än Stina Kari Axelsson från Leksand, som är en av alla viktiga eldsjälar i Dalarna. Grattis årets Dalakraft! Hur känns det? Det känns fantastiskt roligt och det är en ära och ett lyckorus just nu. Du är ju en viktig eldsjäl här i Leksand. Kan inte du berätta lite kort om vad du gör? Jag jobbar som musikallärare på Kulturskolan i Leksand och där jobbar jag bland annat med Kulturskolans musikalutbildning och danskompaniet. Vad är det som driver dig? Driver mig, det är energin som jag får av de människorna som jag jobbar med. Att se deras personliga utveckling är den energin som kommer tillbaka från mina elever. Den är fantastisk och det är det som driver mig framåt. Och sen att det är vansinnigt roligt. Och som årets Dalakraft, vad hämtar du din kraft ifrån? Mycket kommer faktiskt tillbaka från mina elever. De ger mycket energi tillbaka och jag brukar säga så att livet är ett givande och tagande. Men för mig handlar det bara om att ge. För jag vet att ju mer jag ger, ju mer får jag tillbaka. Så det blir också en drivkraft i sig då. Och det fyller mig med energi. Som vinnare så får du skänka 10 000 kronor till en förening eller organisation i Dalarna. Vart kommer du att skänka dina pengar? Jag har valt att skänka pengarna till kulturföreningen Höglatten. Det är en förening som dels har en kör som jag är med och driver. Och sen så är det, som uppdrag har vi också att ordna något kulturellt evenemang för Leksandsborna varje år. Vi önskar dig all lycka till. Tack så mycket. Och till er andra Dalakrafter runt om i Dalarna, fortsätt glöda och tack för allt ni gör.